ska Ante ta det, eller blir det Tim Råge eller är det eller Christian med Andreas som redan har fått bort ringrosten från C-finalen. Håll starten iväg. Här! Sista Råge, han missar med den bubbla där, men det är Klang som går upp till ledningen över fem. Nej, det är Ante Karlsson, Asarum, hemma pojken. Ja, hela Asarums fanclub fäller en dår. Ante upp i ledningen före Klang och sen blir det stenhårt. Och sen är du då Andreas Persson på en andra eller tredje plats. Vi får se hur tätt han håller Klang här nu. Men Ante får ryckt en lucka på 12 meter. Han vill åka A-final. Han vill. Och på fjärde platsen har vi Eddie. Och på fjärde femte är det Tim Bergstedt. Och så har vi då Robin Jönsson stående upp i 180 grader. Och så har vi guldflagg upp i 180 grader. Men Ante före Klang och Persson, Eriksson och Bergstedt. Ja, fem bilar kvar på bananen och det är ett par tre varv kvar innan vi kan kora segraren i B-finalen. Kan Ante Karlssons bil hålla denna gången? Ja, han verkar ha skruvat ordentligt i alla fall. Han slänger runt bilen riktigt snyggt förbi målkuren. Och ut på tredje varvet. Klangen han jagar som det bara står härligt till. Därför får man inte den riktiga närkontakten. Och Eddie Eriksson han spinner mest upp för backen, lika så Bergstedt. Och Antan har sina 20 meters ledning. Han är ute, snart avverkat tre varv. Ante Karlsson. Asarum, motorklubb åker han för. Han går förbi målkuren. Ut på ett nytt varv igen. Ska nerverna hålla nu Ante? Klangen han jagar på, men han har inte hästkraften under huvudet som kommer i fast. Lika så är det avståndet ner till Persson. Lika mycket som mellan Ante, Klang och Persson. Och sen har vi lite fight där. Är det Eriksson fick gå förlorare ur det. Det verkar som att han tappar en drivaxel eller farten i bilen i alla fall. Och det gör att Bergstedt uppe på fjärde plats. Nu går de nog ut på sista varvet tror jag. Ante Karlsson går förbi. Målkuren för sista gången. Nu ska han bara gå ut på the final lap. Och så ska vi avverka den. Så ska vi kunna fälla en målflagg för Ante. Klangen har tappat lite igen. Här har han tappat lite igen. Så Bergstedt har närmat sig Persson. Eriksson han halkar runt hela banan. Han kör ut i depån. Ja, då var han borta. Och då väljer vi att hänga fram. Målflaggen, Ante Karlsson, Asarums MS. Vi ger honom en varm applåd och välkommen in i A-finalen. På en andra plats, ingen mindre än Christian Klang, SMK Helsingborg. Och på tredje plats, med start nummer 12, vinnaren i C-finalen, Andreas Persson, Simrishamn. Och på fjärde plats, Tim Bergstedt.